Att kasta olika slags jiggar vid abborrfisket, det skulle jag säga är den mest gångbara metoden av alla året runt. Spelar egentligen ingen roll vilket vatten du är i. Att fiska mjukbeten från ytan ner till botten, det fungerar egentligen i alla situationer. Och desto mer man fiskar, desto mer märker man också att de här jiggarna man använder sig av, det är bra om de är lite specialiserade och går att använda på särskilda sätt. Ett bete som jag tycker är väldigt roligt, det är det här Agent E. Det här är ett amerikanskt bete ifrån Berkeley. Det är en bassfiskare som heter Edwin Evers som har designat det här betet. Det kommer pre-riggat, alltså det har vikten inuti kroppen. Väldigt fina ögon, fina färgsättningar. Ser ganska naturligt ut. Det har en liten stjärt bak som paddlar väldigt, väldigt frenetiskt. Och det som är speciellt med det här betet, det är att det hela tiden lägger sig ner på botten, ställer sig på sin mage och står upprätt och ganska naturligt. Och det här betet, det är väldigt roligt att fiska med. Man kan liksom låta det singla ner på botten, göra små hopp och sen hela tiden stå still. Och abborren, den är ju en fisk som den är väldigt vaksam. Den ser vad som händer runt omkring den. Är den på alerten, då tar den betet medan det sjunker. Eller liksom sticker upp i vattenkolumnen när den är rovgirig. Då går bara fram, tar betet. Men det är också många situationer när abborren är försiktig. När den måste få tid på sig, se, oj vad är det här för något. Det lilla betet kanske hoppar fram, kryper på botten, det slammar lite om det. Och till slut så kan den inte låta bli, då tar den det. Men för att det här ska ske så är det ofta väldigt viktigt att det står på ett attraktivt sätt på botten. Som Agent E gör med sin platta buk. Så riktigt trevlig liten kedjig den här Agent E. Men ibland så kan det krävas att man använder någonting alldeles extra när abborren är lite sådär trög. Och något som är särskilt bra, det tycker jag är att fiska med kräftor. Kräftan, eller de här kräftimitationerna, de har ju långa klor, långa spröt som fladdrar vid minsta lilla hemtagning. Och den här Berkeley-pulskräftan, den har luftfyllda klor. När man ställer den här på botten, som i det här fallet med nedskallar, som de här paketen kommer pre-riggade med, då ställer sig den här kräftan upp och börjar man ta hem den långsamt så går den liksom i en svajande position, svajar med spöten, svajar med klorna och ser mycket aptitlig ut. Och det här skulle jag säga, det är en riktigt bra teknik om det är så att abborren verkligen är trög. Det är jättekallt i vattnet eller har kommit in världens lågtryck, det är grumligt, någonting händer som gör att abborren inte vill ta någonting som bara swishar förbi. Utan ni måste fiska ut abborren, vänta ut den. Då är såna här creature baits till exempel, då kräftor med nedskalle verkligen bra. Och här så finns de alltså pre-riggade. Och är det så att man vill täcka lite yta men kanske ändå fortfarande hålla sig på botten och kunna ställa ner betet på ett naturligt sätt ibland, ja, då kan till exempel en sån här Agent E vara det som gäller för dagen. Så kika gärna in på de här pre-riggade betena från Berkeley. De fiskar fantastiskt och stort skitfiske på er nu i vår.